Så mycket drag. Han har bildat dina det där. Bara till fara. Ringare. Du har väl tänkt till flyg? Det är för god. Men du, vart ska du? Du kan ta lite gas. Vet du det är högt för? Rätt upp har du. Anders är svårt precis planet så är vi. Är du rädd, Anders? Ja. Det är lugnt. Ja, det är upp och ner, nej.